God morgon allesammans och välkomna till en ny video. Idag ska ni få hänga med mig på en What I Eat In A Day video. Klockan är cirka 7 på morgonen och jag ska ut på en liten promenad på förmiddagen. Så jag ska först upp och äta frukost, så häng med! Då så hörni, nu har vi gått om till träningskläder, eller i alla fall gå ut och gå väder. Men, alltså det är så sjukt tråkigt väder ute idag. Det är liksom, det regnar, det är supergrått, det ser ut att vara kallt. Men samtidigt har jag nu gått upp, alltså så här klockan, för att jag skulle ut och gå. Jag skulle kanske kunna åka till gymmet och gå där. Det var en ganska bra idé. Ja, hur som helst, frukost ska man äta oavsett. Och jag kan erkänna att frukost har väl genom åren inte varit min favorite thing. Jättedåligt av mig, för jag vet att man säkert mår mycket bättre när man väl äter frukost. Men jag har aldrig vaknat vid den här tiden och känt att det kurrar i magen. Det spelar ingen roll om jag äter en stor eller liten middag kvällen innan. Jag kanske inte äter någon middag kvällen innan och kanske går och lägger mig hungrig. Men när jag vaknar, alltså jag är inte hungrig. Men det spelar faktiskt ingen roll, har jag kommit fram till nu, att man måste äta frukost i alla fall. Det är jätteviktigt. Och idag så ska jag till frukost äta en havregrynsgröt med chiafrön i. Chiafrönen kommer ju ursprungligen från någon liten by, någon så här, åh vad ordet dålig jag var nu. Jag hade tänkt så här glänsa lite med min, alltså info om chiafrönen. Men jag vet i alla fall att det var någon, alltså, byinvånare som tydligen åt jättemycket chiafrön och som kunde springa mycket, mycket längre när man började äta chiafrönen. Och de är faktiskt ganska dyra. Alltså en sån här påse brukar lätt kunna kosta så här 80 spänn. Och då har jag bara, men herregud, vad är livet? Men sen så hittade jag de här på en citygrossbutik och då kostar de 10 spänn. Och jag bara, nej, de måste ha gått ut, de måste vara gamla. Men så är det inte, så jag tror bara att de hade fått ett, alltså en för stor beställning. Då så hörni, jag hoppas att ni ser trots att det är lite mörkt upp. What the? Do not disturb my video. Gröten är klar i varje fall. Jag har tänt lite ljus för att det är faktiskt inte framförallt för att det ska bli stämningsfullt, utan för att ni ska se. För det är verkligen mörkt ut idag. Det börjar verkligen bli höst. Men här är gröten. Som ni ser, blåbär. Jag hade på mycket blåbär, för det är väldigt, väldigt nyttigt. Och en klick jordnötssmör. Och nu ska jag avnjuta det här och sen ge mig ut i det fantastiska vädret. Tillbaka från gymmet och jag har hunnit ta en dusch och lite så. Jag ska inte äta någonting nu, men jag tänkte dricka en kopp te, en C-vitamin och ta lite vitaminer. Och som sagt, jag vet att det inte är något som jag faktiskt äter, men jag vill inte fuska. Så jag visar det också. Teet, det är bara liksom vanligt Lipton med lite honung i. C-vitaminen, jag kan erkänna, jag dricker inte en C-vitamin varje dag. Vitaminmässigt, det här är faktiskt de två liksom multivitaminer som jag tar varje dag. Den här kommer från apoteket och är kosttillskott för kvinnor, alltså i allmänhet för kvinnor. Den innehåller lite allt möjligt, med så här vitamin, flera vitamin B-sorter, vitamin A, vitamin, jag ska kolla, vitamin D, det kanske jag sa. Mycket järn, för tanken är liksom att det ska kompensera upp lite för de veckorna som man har sin mens. Kalcium, lite så. Den här mitt val vegetarian började jag äta när jag blev vegetarian. No shit. Också en multivitamin, men den fokuserar mycket på B12 bland annat. Som man egentligen, om jag fattar det rätt, i princip bara kan få i sig genom kött. Eller det finns liksom inte i vår vardagliga kost.
i så många andra grejer än kött. Så när man slutar äta kött så måste man kompensera det på något sätt. Så nu ska jag helt enkelt avnjuta det här och se om det går någonting hyfsat okej på tvn. Nu är det egentligen dags för lunch. Och idag till lunch så tänkte jag laga faktiskt en vegansk måltid. Det blir sojanuggets, det blir lite rotfrukter i ugn och sen så ska jag göra en liten dipp till det på soja och sweet chili sås. Så det är verkligen inget fancy, men det är trots allt en vanlig måndag. Så att... Och jag är ju egentligen inte vegan. Gud, jag bara står och vevar med kniven, det känner mig hemskt. Jag är inte vegan i nuläget, utan jag är lakto-ovo-vegetarian. Men vänta, nu har jag kollat inte i linsen under hela inspelningen. Vänta. Hur som helst, man skulle kunna säga att jag är någon slags hemmavegan. För hemma så upplever jag ofta att det blir så att man äter vegan, så att jag gör det. För att jag tycker egentligen inte så mycket om ägg och det är inte så ofta jag står och gör liksom en gräddig pasta till mig själv. Så jag tror att förr eller senare kommer den övergången till att faktiskt bli helt vegan vara väldigt naturlig. Nu ska jag get going och laga min lunch. Så, nu kör vi. Egentligen oavsett om det är potatis eller rotfrukter eller vad den är i ugn, så har jag ett litet knep jag tänkte jag kan dela med mig av. Istället för att liksom lägga ut varje liten morotsstav och palsternackestav, för förresten det är det här är, morotsstav och palsternacka. Istället för att lägga ut varje liten stav på plåten och sen försöka så pensla över eller ringla över olivolja eller vad man nu håller på, så lägger jag rubbet i en liten bunke och sen så kryddar jag liksom här i, så tossar jag runt det och sen när jag är ute på plåten så har liksom allting kryddor på sig. Här har vi då det som jag tänkt ta till rotfrukterna. Dels som jag nämnde så är det sojanuggets från Hälsans kök. De köper man frysta, jag vet inte, de kanske finns färska också. Men i frysdisken hittar ni dem. Många köttsubstitut som är gjorda på just sojabönan, eller på sojaprotein, är ofta veganska. Så det kan vara bra att veta. Till det så tänkte jag också steka lite haricot, bara egentligen för att jag hade lite i frysen och för att det är väldigt gott. Food's ready. Maten är klar, jag har lagt upp den. Här har vi de färdiga sojanuggets. Dippen som pratade om, alltså jag visade aldrig hur man gjorde den, men alltså jag blandar helt enkelt ihop kanske 3 delar sweet chili sås och 1 del soja. Alltså det vill säga 3 gånger så mycket sweet chili sås som soja och det blir jättegott. Mina vitlöksstekta bönor och sen slutligen rotfrukterna. I can feel the cheese in my stomach before it's even there. Nu är det dags för middag, vi har varit på ett jättesvettigt pass på gymmet. Vi ska äta en halloumi-sallad med mango. I salladen så har vi baby spinat, mango, avokado, tomat och paprika, det är gurka. Nej, gurka också. Och självklart halloumi. Vi ska försöka lägga upp det lite fint så återkommer vi när det är färdigt. We'll be right back.
sista snack. Andrea. Nej, men vi dippar faktiskt lite morötter och gurka. Ja. Det där är ett av mina så ouppklarade missions i lägenheten som jag bara någon annan gång. Jag började fixa den, du bara, du kan lägga den där under bordet. Jag bara, okej. Hur som helst, morötter och dipp. Underskattat. Hade det varit fredag eller lördag är det möjligt att vi hade dippat något annat. Men nu är det faktiskt måndag. Det här är det sista jag äter idag. Om jag... Tror vi? Tror jag. För klockan är ganska mycket. Oh my god, jag dubbeldippade nyss på video. Alltså ni ser ju bara hur klon är. Alltså ni ser ju. Ni tror att hon är cool. Alltså ni tror att hon är någon, men egentligen bara en dubbeldippande äckel. Nej. Då så hörni, precis som jag trodde så var det där det sista vi åt för idag. Och jag tror att jag har dokumenterat allt som jag ätit. Kommentera om ni gillar den här videon, för då kan jag absolut göra fler. Och ja, vad säger man? Inte ringa klockan över mycket för det här. Det här är svårast med era videos. Säg då. It's so hard to say goodbye. Jag hoppas i alla fall att ni... Men vad ska jag säga? Hoppas ni får... Vet du vad jag tänkte säga nu, Andrea? Vad tänkte jag säga? Hoppas... Hoppas ni får en god nattsömn. Tyckte ni om den här typen av video så får ni jättegärna meddela mig om det. Så att jag vet, för jag gör jättegärna om något liknande. Ha det så bra så länge, så hörs vi snart igen. Hejdå!